Vi beräknar differensen mellan ett tvåsiffrigt tal och ett annat tvåsiffrigt tal, där siffrorna byts ut bitplats. Till exempel 91, så tar jag 19 är lika med 72. Vi ska välja till exempel 62, så tar jag 26. Då får vi 6. Och det här är 5. 36. Och vi har 51. Så tar jag med 15. Så har vi 6. Och det här är 4. 36. Vi fortsätter 32, så tar jag med 23. Då har vi 9. Och det här är ju 2. Det är bara 9 då. Okej. 52. Så tar vi 25. Då har vi 7. Sen det här är 4. 27. Ah, nu ser jag det. Så den här är 4 multiplicerat med 9. Det är också 4 multiplicerat med 9. Det är 1 multiplicerat med 9. Det är 3 multiplicerat med 9. De finns i gånger tabell hela tiden. Den här är ju 8 multiplicerat med 9. De är i nians tabell. Okej? Okay? Ska vi titta nu då. Om vi ska först 10a addera med b, subtrahera med 10b addera med a, 10b. Vad blir det då? 10a addera med b, subtrahera med 10b, subtrahera med a. Så har vi 9a, subtrahera med 9b. Så har vi 9. A subtrahera med b. Så det stämmer ju att det är hela tiden i nians gånger tabell. Skillnaden är ju a minus b. Som du ser här, det här är min a, där är min b. Så 6 minus 2 är ju 4. Så där ser vi det. Där är ju a, där är ju b. Så 4 minus 1 är ju 4. Det är bra. Och det här är ju 3, sen 2. 3 minus 2 är ju 1, det är bra. Och där är vi 5 minus 2 är ju 3. Det funkar. Så det är hela tiden skillnaden mellan A och B. Multiplicera med